Eh, när man påminner om det så kommer man ju absolut ihåg den här händelsen för sex år sedan när en varg på Kolmården plötsligt gick till attack mot en djurskötare och Det slutade med att hon avled. Den här Nyheten spreds över hela världen och det spekulerades ganska mycket om vad som hade hänt. Journalisten och författaren Lars Berge han bestämde sig för att gräva djupare och hittade detaljer som inte tidigare varit kända. Och De här har han nu samlat i den här boken. Vi ska prata lite grann om en liten stund om den här tragiska händelsen som hittills har kallats för en gåta. Men först en tillbakablick. Det var på morgonen den 17 juni 2012 som den erfarna kvinnliga vargskötaren ensam gick in i ett varghäng på Kolmårdens djurpark. Något som var rutin och något som cheferna uppmuntrade. Men denna morgon slutade det i tragedi då den vargkullskötaren skötaren hade haft hand om ända sedan de var valpar istället dödade henne. Då hade djurparken redan sen länge, mot betalning, även låtit besökare vistas bland vargarna i hängnen tillsammans med vargskötarna. Ett kommersiellt grepp kallat närhet varg. Vid tiden för attacken sa det från djurparkens håll att dödsolyckan närmast var en gåta. Man såg ingen förklaring. Man hävdade också att man inte sett några som helst tecken på att det förelåg någon risk för människor i varghägnet. Men var det verkligen sanningen? Ja, Det är den stora frågan. Eh, Lars Berget, välkommen, hit. Berget. heter det här projektet som vi eh, talar om i Precis. inslaget. här. Men vi börjar från början. Eh, varför intresserade du dig speciellt för den här händelsen? Det var ju ett, eh, väldigt, ett dödsfall som var väldigt märkligt. Det, var, det fanns en rad mystiska omständigheter kring det. här. Varför var kvinnan själv bland vargarna? Det visade sig att det var en rutin på Kolmården. På liknande anläggningar på andra håll i världen så skulle det bryta mot alla säkerhetsföreskrifter. Mm. Okay. Mm. Så Det var liksom de mystiska omständigheterna kring det här tragiska? Framför allt var det en grej som den dåvarande zoologiska chefen sa under presskonferensen, bara några timmar efter. då beklagade den händelsen, förstås, men han sa också att det här skulle skada vargens varumärke. Han uttryckte sig nåt i den stilen. och mm. Det tyckte jag lät eh, märkligt. Bara. För bara. Jag har aldrig hört tror jag, att man pratar om djurarter i termer av varumärken. Blev du provocerad av det? eller blev du bara intresserad? Uh, inte provocerad, det tror jag. jag blev intresserad. för att Ett varumärke tyder ju på att det är en produkt som kommer med vissa mervärden till dig som, som konsument. Mm. Um, och så som, som sagt. Uh, det är inte så jag har tänkt på djur tidigare. Nej. helt enkelt. Men Men får jag fråga en annan sak som mm. kanske egentligen inte har just med det här fallet att göra, men Var det så att du var särskilt intresserad av djur och specifikt av vargar innan det här hände? Egentligen inte, men den här den händelsen väckte något i mig. För att Som barn var jag otroligt intresserad av djur och natur. såg alla naturdokumentärer var med i Fältbiologerna. Och jag minns att när vi var små så tog morsan och farsan med familjen till Kolmården, det gjorde ett djupt intryck på mig. Mm. För mig var, var Kolmården en fantastisk plats, en magisk plats. Mm. Så när den här händelsen inträffade så ja, men det, det krossade det någon gammal illusion jag hade om djurparker, tror jag. Okej, okay, om man nu ska försöka... Eh, eller så här, Du har ju faktiskt undersökt vad det var som hände, hur det kunde bli så här. Ja. Vad är förklaringen? Det finns en mängd olika förklaringar men den, den, största, den största orsaken som också rätten slog fast det var att hon befann sig ensam inne bland vargarna. Och det var ju en, som du sa, en rutin hos Kolmården, som man inte ser någon annanstans. Och idén var att man skulle socialisera med vargarna och bygga en relation. med vargarna, för att Människorna, de som födde upp vargarna... Hon födde upp de här vargarna som valpar. Mm. Och det var att Hon skulle fungera som en mamma till vargflocken och därmed också vara flockens ledare. Mm. Eh, och I en så omförhandlas de här, liksom den här rangordningen med jämna mellanrum. Och, och antagligen var det det som hände. Men jag Jag förstår inte. Jag, jag tänker med att Vi pratar om en djurpark som håller på och jobbar med djur, där liksom de som jobbar med djuren också är väldigt, väldigt kunniga. Jo, varför har man låtit den, alltså varför har man tänkt på det sättet att hon skulle vara varit någon slags vargflocksledare befäst för all evig framtid? Det alltså... är ju den stora gåtan. För för till och med för mig som... Eh, jag är ju ingen vargexpert egentligen, men jag kan ju läsa. Så att, eh, mm. Det dröjde inte länge när jag insåg att den här, den här metoden var ju livsfarlig. Och det sa ju också de experter som jag intervjuade... De kunde inte, vissa av dem trodde inte sina öron att det hade gått till på det här sättet. De, de kunde inte förklara vad det var som... Eller att man från Kolmårdens sida trodde att det här skulle kunna gå bra. Mm. Fanns det någon annan, liksom, någon, någon annan orsak som du har kunnat se till att det gick så här illa? Eller var det här den enskilt största anledningen till det här tragiska dödsfallet? Ja, det absolut. Att hon var själv, Att hon var själv, själv inne ja. hos vargarna. Hade det varit en kollega med, som man har på alla andra liknande anläggningar, där man för övrigt aldrig går in med turister i varghängen. Det är ju unikt för Kolmården. Det finns möjligtvis någon, jag tror det finns en vargpark i Norge som har dem inte alls i samma utsträckning som man hade här. Är det ja. någonting man gör? Att man går in med turister till vargarna? Det gjorde man på Kolmården, det. men det, det avbröt man ju direkt när, det här, när den här olyckan inträffade. Men det länge? gör man ingen annanstans i världen, vad jag vet. Nej. Och har du pratat med människor på Kolmården för att försöka förstå? Liksom? Jag har intervjuat eh, expertvittnet Mats har gjort, eh, och Det gjorde jag innan den här rättegången. ägde rum. Men sen eh, har det inte funnits något intresse från Kolmårdens sida och, Förklara ni, vad som hade hänt. Och ni står ju kanske på olika, för, olika sidor i den här frågan. De har säkert en helt annan förklaringsmodell än, än den du har. Jag vet att du har sagt att bara det att vi har djur i djurparker säger något om oss. Ja, vad menar precis. du att det säger? Ja, När jag skrev den här boken så var jag egentligen inte speciellt... Eller jag var ju intresserad av vargar och hur de fungerar. Men det, den djurart jag var mest intresserad av var var de som rör sig utanför hägnen, alltså människorna. Mm. Eh, och Jag tror att det är så här att vi människor förstår världen omkring oss genom berättelser. Och, och På en djurpark då arrangerar man naturen på ett, på ett sätt som motsvarar liksom vår bild av naturen, eller vår idé om vad naturen är. Och Den skiljer sig ju under historien. Den såg helt annorlunda ut på 1800-talet än vad den gör idag. till exempel. Mm. Men Menar du då att du, efter att ha skrivit den här boken, är, är du motståndare till att vi har djurparker idag? Alltså jag vill som inte ta några såna där moraliska ståndpunkter men jag tycker man kan förhålla sig kritiskt till vad en djurpark är. Jag hade en väldigt positiv bild av, av djurparker, särskilt Kolmården innan mm. jag började sätta mig in i det här, och nu så här, i efterhand kan jag väl... Det är ett skådespel, det är, liksom, det är en eventpark. Det är det är det, det är, mm. helt enkelt. Vad hoppas du att man ska få ut av att läsa varje Vargattacken? För mig, när jag skrev den här boken... så märkte, alltså Jag omprövade min bild, alltså min relation till naturen. Jag började ifrågasätta vad den egentligen bestod av och vilka berättelser som hade givit mig min natursyn. Så Min förhoppning är ju att man ska läsa den och, och börja tänka på sin relation till skapelsen, helt enkelt. Mm. Stort tack för att du kom hit och berättade. Jag ska också säga det att den ansvariga chefen fälldes för vållande till annans död och kolmåden fälldes för att man inte gjort vad som skäligen kunnat krävas. Så blev resultatet av rättegången. Just det. Stort, stort tack igen, Lars. Tack.